Hallå, Linda här. Idag så ska jag prata lite och faktiskt visa en produkt som jag hittade på Elgiganten häromdagen. Den ser ut så här, heter Babyliss Twist Secret. Och det är en liten mojäng mackapär som ska göra typ flätor, twist, snurrar, skruvar i håret. Och jag blev så fascinerad att jag var tvungen att köpa den. Det här är ingen sponsrad video, utan det här är någonting jag har köpt själv. Och jag vill bara visa för att jag tycker det här är genialt. Så vi kör! Då ska jag visa er hur den här grejen ser ut då. Det är alltså en liten, ser ut som en konstig rakapparat. Finns en knapp här som liksom snurrar, antingen om man trycker uppåt så här, snurrar dem, och sen så trycker man neråt och snurrar själva den här. Och i de här två grejerna här uppe ska man liksom sätta in håret i, så att det skruvas. Så jag ska försöka fixa det på något vänster. Och sen även så fick man med massa små hårband av något slag. Antingen så man kan väl antagligen göra armband och grejer också om man vill, men antar att man ska använda det för att snurra in i håret på något vänster. Och sen även några små grejer här. Jag vet inte riktigt vad det är, men det är säkert också någonting man ska ha i håret. Sen är det väl antagligen, och där var också någonting. Ja. Tror det finns en användarmanual här också. Som visar hur man ska göra. Ja, det gör det. Man ska tydligen kunna göra armband och sånt där också. Alltså, vem orkar läsa sånt här? Alltså, jag tror aldrig jag har läst en sån här manual i hela mitt liv. Förutom när jag ska bygga IKEA-möbler. Knappt ens då liksom. Och sen så liksom, alltså det är så mycket papper. Men okej, jag ska i alla fall visa tanken med den här lilla grejen. Så jag ska försöka ta ner mitt hår. Mitt hår är typ jättepreparerat och fullt med massa produkter och har världens utväxt dessutom. Så ni får leva med det, men det är inte det som tanken här nu, utan nu ska jag göra någon cool liten frisyr. Och i och med att alltså, liksom bohemtrenden och allting sånt är väldigt poppis just nu, har lite så här bohemhår. Så tänkte jag att den här mackapären är väldigt, den är ganska perfekt för just det. För att det är mycket så här flätor och skruvar och twist och liksom uppskruvat så här och ja. Så då tycker jag att vi kör det här helt enkelt. Då ska jag tänkte att jag ska liksom göra någon form av upp så här. Och då tänkte jag att då ska jag ta och skruva. Ganska så brett. Nu ska vi se här, det här blir inte lätt. Jag har liksom en skärm där, så jag ser mig själv. Så jag ser allting spegelvänt. Vilket inte är så himla lätt, men jag ska försöka. Då ska man liksom sätta in håret så här. Oj, kanske ska sätta in allt också. Så. Och sen så då så trycker man på den här. Så skruvar den liksom upp håret. Och sen så kör man ihop det så här. Och sen så får man ju släppa på de här, så. Och sen så kan man ju göra lite som man vill med den här. Om man vill att den ska vara så här, eller om man vill ha den lite lösare. Jag känner att jag vill ha den lite lösare. Och sen så kan man ju liksom sätta upp håret lite hur som helst. Så har jag såklart inga hårnålar. Jo, där var en. Och så tänkte jag att jag skulle göra likadant på andra sidan. Alltså det är sällan jag blir fascinerad av nya saker, alltså så här grejer som lanseras, men den här tyckte jag var så himla rolig att jag var tvungen att bara, jag måste köpa den. Men in med det då. Så, nu kör vi igen. Alltså det här är så roligt. Det här är så roligt.
någonting sånt här då. Eller något. Det är typ lite olika snören och grejer. Här är något mockaband till exempel. Som är turkos. Alltså man kan ju säkert sätta dem bara som vanliga. Alltså typ så här eller ja, vad som nu är tanken. Jag vet inte riktigt. Men alltså jag vill ju fortsätta skruva. Det här är liksom skitkul. Nej, det gick inte. Vad händer nu då? Jaha. Fail. Jag tror inte jag satte i den ordentligt. Jag testar igen. Woo! Så kan det gå. Så då, nu borde det funka. Ja. Och den går på batterier, som ni vet. Den går inte på ström liksom. Så, nu har jag skruvat hela håret och liksom satt upp det här bak. Ni ska få se. Så, jag har liksom bara satt upp det i små ja, korvar typ. Sen som sagt, jag vet inte, det blev ju ingenting med det här. Oj. Men det här, alltså man kan ju använda de här snörena precis som man vill. Kan vara fint att sätta ett liksom i pannan så här. Och knyta det bara. Så. Och sen så kan man. Jag tycker det är fint när det inte är helt perfekt. Har jag ju sagt typ 100 gånger. Men när det är lite liksom rufsigt. Eller inte helt liksom platt. Man kan dra ut de här lite grann. Så man får lite mer volym på huvudet. Liksom. Och det är ju smaken det som baken. Vissa vill ha volym, vissa vill inte ha volym. Jag vill gärna ha massa volym på mitt huvud. Så någonting. Det var den här. Gud, jag vet knappt hur det ser ut där bak. Men det ser ju ni. Så det är någon grej, någon av de grejerna man kan göra med den här. Och alltså, det variationen av frisyrer man kan göra just med att tvinna håret är ju liksom oändliga. Den här gör ju allting mycket, mycket enklare måste jag säga. Och jag tycker den är skitrolig. Jag vill typ använda den jämt. Och såklart, man kan ju göra mycket mindre såna här skruvar också. Man kan göra jättesmå. Nu gjorde inte jag det till just den här frisyren, men man kan göra det och jag tycker den är skitkul. Så hoppas att ni gillar videon och att ni inte glömmer att prenumerera på Bang & Beauty. Vi syns nästa vecka igen. Ha det så bra så länge. Hejdå!